Hej, välkomna till dagens avsnitt. Idag så tänkte vi, eller jag blir det ju nu, hur man säger på jobbet. Vi tänkte göra, det är ju, alltså om man tänker just tortillabröd, förknippa alla med tacos. Men man kan göra mycket annat roligt med det. Och jag tänkte faktiskt visa ett tips som man kan göra med just tacobröd. Olle, för att bli kameran. Vad det blir kameran, gubben. Ja. Får du komma istället? Ja. Får du komma? Kom då, jag är senare. Hej då. Ja, hej då, jaha. Nej, men jag tänkte visa lite grann om man kan göra något annat gott som någonting som jag brukar göra som är faktiskt väldigt kul. Och köttfärsen vi ska göra nu, den är ganska perfekt. Låt säga att du har haft taco kväll eller någonting och så har du ganska mycket taco köttfärs kvar. Så kan man ju använda just bara den tacofärsen. Men nu så är det inte tacokrydda jag kommer i, men man kan ha det om man vill. Men vi kör så får vi se vad för skoj vi hittar på. Eller hur? Jag vinkar kameran va? Till pappa också. Du vet. Hej. Vi kör! Oj! Jävla skit! Så! Ja, nu ska jag provsmaka. Vi ska provsmaka den här biten och se hur den är. Det är väldigt... Så det går... Jag kan få fokus bara. Jag verkar inte få till det. Tusa. Vad menar jag? Ja, nej men inte... Jag går förbi som om jag inte fanns. Din blick är nog för att få mig frans. Ingenting är det jag har. Jag skulle drömma om jag fick bli kamal. Jag har en av vännerna. Hur ska jag dricka så snabbt som möjligt? Kör vi. Då blir det inte så. Då får vi helt enkelt... Det blir en topp 8 av någon slag.
Vi får se hur det blir. Vad fan har... Oj, så här får man inte göra.